Efter en lång rekryteringsprocess står det nu klart vem som blir ny polisområdeschef för Västmanlands län. Hon heter Lena Tysk, är polismästare och fram till nu varit chef för Utvecklingscentrum Mitt. Jag är chef för nationell utveckling och är placerad i Uppsala. Så vi har nationella trafikfrågor inom polisen. Jag är ansvar för både utrustning och metodstöd och operativa insatser när det är nationellt dignitet. Och sen är vi också nationellt ansvariga för ungdom och barn- och ungdomsfrågor då. Barnkonvention och sånt och hedersrelaterade brott och sexbaserade brott mot barn. Ja, Lena Tysk är född och uppvuxen strax utanför Landskrona i Skåne. Hon utbildade sig till polis i början av 1980-talet och har alltså varit verksam inom polisen i över 30 år och då i huvudsak i Stockholm. Bland annat som biträdande avdelningschef för polisavdelningen på Rikspolisstyrelsen och som chef för ingripande verksamheten på Norrmalm. Dessutom som närpolischef i flera områden inom Stockholms län. Jag är en engagerad person. Brinner för vad jag gör och tycker om att jobba. Brinner för det brottsförebyggande verksamheten, för den ger förutsättningar för att bli för att få bra utredningsverksamhet. Och jag är en sån där som går i mål. Jag är tillräckligt envis och ser till att saker händer. Jag ska ju ge förutsättningarna för alla mina duktiga medarbetare i Västmanland så att de lyckas faktiskt. Hon ser fram emot det nya uppdraget och de utmaningar som myndigheten står inför. Ja, förutom att det ska bli jätteroligt och spännande självklart så ser jag ju att vi är mitt i en ny organisation. Håller på att sätta den och därför så är mitt uppdrag jätteviktigt att skapa långsiktighet och stabilitet i den verksamhet som vi ska bedriva ute i lokalsamhället. Och det är den största utmaningen att få allt det här, så alla intentioner att gå ihop och att vi också får en koppling till medborgarna och de behov som man har, den lokala problembilden. Lena Tysk tillträdde sin nya tjänst den 1 juni. Hela 8 av 10 kollektivtrafikresenärer i Västmanland är nöjda med VL, vilket placerar länet i topp i landet för första gången någonsin. Det visar den senaste kollektivtrafikbarometern. För januari till april i år landade nöjd kundindex NKI på 78% för Västmanland, följt av Norrbotten med 73%. Genomsnittet för riket låg på 63%. Under fjolåret installerades ett nytt biljett- och betalsystem med VLs alla bussar. Samtidigt lanseras också möjlighet att ladda sitt resekort på nätet. Och det verkar ha fallit väl ut. Det är en mycket glädjande utveckling och att vi kan se att satsningar på utökad trafik i länet har gett resultat, kommenterar ordförande kollektivtrafiknämnden Tommy Levinsson resultatet. Trots att det var både kyligt i luften och stundtals duggregn i lördags blev årets upplaga Tillsammansdagen i Hallstahammar en lyckad folkfest. Tillsammansdagen är ett årligt återkommande arrangemang där föreningslivet, näringslivet, Hallstahammars kommun och kyrkorna tillsammans skapar en mötesplats för nya och gamla kommuninvånare med kultur och integration som den förenade länken. Och årets Tillsammansdag var den 7:e i ordningen. Ja, det är en stor dag och du träffar många människor och många kulturer och många länder som kommer fram extra. Det är inte fin dagar också. Men det är lite kallt idag? Ja, inte lite kallt, men det är just det. Jag tror det kommer snö också på lite grann. Ja. Det var jätteroligt. Jag tycker att det är bra. Det är kulturdag och med olika mat, alla kommer och man kan se. Ja, trots vädret så är det en fantastisk uppslutning. Vi har hundratals människor som har kommit ner till Hammartorget i Hallstahammar för att smaka mat från hela världen. Det är kul att se den här blandningen av människor på plats. Dans, sång och musik, lek och idrott, ja, det var en del av utbudet under Tillsammansdagen som tjuvstartade med en fotbollsturnering på fredagen.
Som traditionen bjuder dukades även upp med mat från många av världens alla hörn. Som Eritrea, Afghanistan, Somalia, Finland och Sverige. Och det tog inte många minuter förrän grytorna och faten var tomma. Vi har lagat mantou, arshak, shirberenj, det heter på afghansk mat. Shirberenj och kichiri, det är från Erat, Erat i Afghanistan. Och vi har lagat olika, men köttfärs och ris, mjölk, bröd, socker, med grönsaker också. Ni har bjudit på matkultur, som är ris, kött, vad heter, kyckling, sallad och stark. Och jag tror att det är jättegott. Eftersom jag har jobbat med arrangemanget så känner jag många av de här. Så de kommer och sticker tallrikar i näven på en och vill att man ska provsmaka. Så att man blir lite bortskämd och det är fantastiska smaker. Man ser verkligen hur mycket den här dagen betyder för föreningarna. Och de vill visa upp sina traditioner och sin matkultur och mycket annat. Fantastisk mat och fantastisk uppslutning och fantastiska samtal. Och till sist några resultat från helgens sport och vi börjar med bordtennis med final pingisligan damer. Eslöv till Mälenergi 5-2. Därmed är säsongen över för Köpingstjejerna medan Eslöv är klart för final efter 2-0 i matcher. Fotboll division 3 Västra Svealand herrar. Eskilstuna MDFF Köping 1-1 och Kungsör Karlskoga 2-4. Division 4 Västmanland herrar. Bosnisk Arboga Södra 1-0. Division 2 Mellersta Svealand damer. Forsby FF Vaksala 4-2. Och slutligen Division 3 Västmanland Örebro damer. Kolsva Arboga Södra 3-3.